Vik-TV presenteras av. Jätteskönt givetvis. Visste att det skulle bli mycket folk i hallen och det var det, och det var bra tryck på fansen, och det var roligt att vi kunde avsluta året med en seger också. Vilka spelare sticker ut den här matchen, tycker du? Det är klart att Nilo är en jättematch i målet. Sen tycker jag att för att vinna de här jämna bataljerna så krävs det liksom ett lag som visar moral och antal skottäckningar var de mesta på det här året, så att säga, i en match. Så det visar ju att det är en bra moral, så man behöver ha med alla sådana här jämna matcher. Men 2-0 i första, och sen i andra perioden så såg det ut som att någon tryckte på stoppknappen eller pausknappen för det. Vad var det som hände där? Men vi gjorde en jättebra första period, som du sa. Vi fick ner pucken på dem och långa anfall och liksom ta ledningen också välförtjänt. Sen i andra perioden så är det klart att de är väl inte nöjda med sin första. Du kommer ut lite hårdare, men då blir vi alldeles för passiva. Både med och utan puck, och de fick liksom åka lite hur de ville. Så det är klart att vi inte är nöjda med den perioden. Sen tycker jag ändå i sista perioden, det är klart att de kommer lite hårdare, men vi är ändå mer där, vi får stopp mer i spelet ändå och lyckas reda ut det.